Ja, hej och välkomna hit till Riksbanken denna fredag morgon. Idag ska vi låta Stefan Ingves prata här, men innan vi börjar så vill jag bara säga att vi har med oss journalister på telefon också. Så att vi kommer göra så med frågestunden att vi tar frågor här i salen först och sen släpper vi på telefonen. Med det sagt, varsågod Stefan. Ja, välkomna alla ni som är här. Välkomna också alla som ser och lyssnar någon annanstans på annat håll. Utöver det jag säger här så finns också allting i ett skrivet tal och sen så finns en stor mängd detaljer när det gäller olika åtgärder också på vår hemsida i lite olika format. Det här är ingen vanlig presskonferens rörande penningpolitik så som de brukar vara, men likväl så är det ändå penningpolitik som det här handlar om. De senaste veckorna har varit en av de mest dramatiska i Sverige på mycket lång tid. Och det är många i det svenska samhället idag som kämpar på olika håll. Vårdpersonalen, de gör ett enormt jobb. Och många, många människor kämpar säkert med en oro, inte bara när det gäller hälsan hos nära och kära, utan också en oro som har att göra med arbetslöshet. Eller en oro som har att göra med vad ska hända med det egna livsverket när stora delar av ekonomin stängs ner. Från vår sida på Riksbanken så har vi under de senaste veckorna vidtagit omfattande åtgärder för att försöka lindra effekterna på ekonomin. Och vad jag tänkte prata om här idag, det är vad vårt bidrag har varit så här långt när det gäller att hantera de ekonomiska frågorna i det här sammanhanget. Allt har förändrats på 2 veckor. Det var så en företagsledare beskrev vad som nu sker när vi har hållit på med vår företagsundersökning. Allt har förändrats på 2 veckor. Det är det som har hänt och det innebär att många funderar då på vart är vi på väg och vad sker nu då här näst. Jag arbetar med många ekonomiska kriser på olika håll i världen och det här är den tredje ekonomiska krisen som jag råkar vara inblandad i svensk ekonomi. Och för min del så har jag aldrig varit med om ett skeende som har gått så fort som det gör i dagsläget. Det är faktiskt svårt idag att skapa sig en tydlig bild av vad det nu är som händer i svensk ekonomi. Vi försöker titta på en mängd olika realtidsindikatorer. De rör sig väldigt snabbt, de är inte alltid så lätta att få tag i. Och vi har mycket tätare kontakt med ett ganska stort antal företag i förhållande till hur vi har arbetat tidigare. Hur man än ser på det här så är det i dagsläget en mycket ovanlig kris som vi nu har att hantera. Det är en ovanlig kris men det är ändå en typisk ekonomisk kris. När man funderar och studerar ekonomiska kriser i efterhand, ja, då kommer man nästan alltid fram till att det har uppkommit en ekonomisk obalans någonstans i ekonomin. Ett exempel är kommersiella fastigheter i Sverige under 90-talskrisen. Ett annat exempel är den amerikanska bolånemarknaden under den stora globala finanskrisen 2008. Det som är ovanligt och annorlunda den här gången, det är inte de ekonomiska bekymren utan det är orsaken till de ekonomiska bekymren. Nu får vi stora effekter i den globala ekonomin och i svensk ekonomi när vi sliter med att dämpa effekterna av försöka minska spridningen av coronaviruset. Och det här påverkar hela världen för närvarande mer eller mindre. Men samtidigt ska vi komma ihåg att när vi går in i den här krisen så har vi en period bakom oss med en mycket god ekonomisk utveckling. Och det ska vi vara tacksamma för. Och samtidigt har ett mycket stort antal centralbanker och olika länders regeringar vidtagit väldigt kraftiga ekonomisk-politiska åtgärder för att hantera de här sakerna. Men samtidigt så är det så att
oavsett orsaken bakom ett ekonomiskt skeende som är bekymmersamt, så blir det nästan alltid problem med kreditförsörjningen. Därför att pengar och kreditförsörjning, det är en del av det ekonomiska blodomloppet. Och fungerar det inte där, ja då uppkommer det bekymmer på ett eller annat sätt. Om ett företag inte har någon efterfrågan på sina produkter, eller ett företag inte har någon efterfrågan överhuvudtaget på de tjänster som man producerar, ja då har man sannolikt fortfarande kostnader. Och det innebär att det leder till varsel, det leder till uppsägningar, och det är precis det som vi har sett under senare tid. Samtidigt när ekonomin bromsar in, då försvåras kreditgivningen, därför att det uppkommer olika typer av osäkerhet. Till exempel stor osäkerhet kring ett företags finansiella ställning. En allmän osäkerhet på de finansiella marknaderna. Vart är världen på väg? Hur ska vi agera? Vad händer nu? Och det brukar alltid leda till att det blir både svårare och dyrare att finansiera sig på marknaderna. Och allmänt sett så fungerar marknaderna sämre. Ett annat sätt att beskriva det här som har inträffat många gånger, det är att säga så här, att tyvärr så är det så att marknaderna brukar fungera som sämst när man behöver dem som mest. Och det är en god beskrivning av vad som nu har skett. Det här leder i slutändan till att det är svårare att para ihop långivare och låntagare. Och då blir det problem med finansiering på ett eller annat sätt. Det här är vad som har skett när vi tittar på vad som sker på och har skett på obligationsmarknaden på olika håll i världen. Också i någon mån när det gäller den svenska obligationsmarknaden. Och det här är också den bild som vi får när vi pratar med industriföretag om hur de ser på villkoren för finansiering. Och stramas kreditgivningen åt under rådande omständigheter, ja, då förvärrar det naturligtvis utvecklingen i ekonomin när det gäller både produktion och sysselsättning. Och en framtida återhämtning vid något tillfälle tar också då längre tid än annars. Så i dagsläget så betyder det här att det finns ett stort behov av lån. Det gäller för företag att övervintra på ett eller annat sätt när ekonomin fryser. Och det gäller att hantera då den här situationen så gott det överhuvudtaget går. Vad är det vi då från Riksbankens sida har gjort de senaste veckorna för att hantera det här? Jo, vi har vidtagit 7 stycken olika åtgärder inom loppet av några veckor för att på ett eller annat sätt bidra till att trygga kreditförsörjningen i den svenska ekonomin. Vi har sjösatt ett program för företagsutlåning via våra penningpolitiska motparter. Vi erbjuder lån upp till 500 miljarder kronor, förutsatt att de här pengarna sedan vandrar vidare till företagen. Vi har också som en del av det här programmet vidgat kretsen penningpolitiska motparter så att de också inkluderar små eller mycket små banker och andra kreditinstitut än de som vi normalt har som motparter. Och det har då att göra med att små banker har också tillhandahåller krediter på annat håll och till mindre företag än normalt de motparter som vi har. Vår förhoppning är det att det då ska underlätta när det gäller att kanalisera utlåning via bankerna. Sen när det råder dåliga tider, ja då uppkommer nästan per automatik en hög efterfrågan på säkra tillgångar. Den säkraste tillgång man kan hålla idag när det gäller svenska kronor, det är riksbankspengar. Och då ankommer det på oss att se till så att vi tillhandahåller rikligt med riksbankspengar på ett eller annat sätt. Och det gör vi bland annat genom att köpa värdepapper och bland annat genom att se till så att det är lätt och mycket lättare än tidigare att pantsätta till exempel bostadsobligationer hos oss när vi lånar ut pengar. På så sätt så ska det finnas gott om likvida tillgångar i systemet, och samtidigt när vi köper värdepapper så undviker vi
stora ränteuppgångar som annars skulle kunna inträffa när marknaderna har svårt att fungera. Det här betyder att vi har lättat på säkerhetskraven när det gäller lån hos Riksbanken. Vi har också sänkt utlåningsräntan för bankernas lån över natten i Riksbanken från 0,75 till 0,2 procentenheter. Och vi lånar en gång i veckan ut obegränsat med pengar till bankerna mot säkerhet på 3 månader till räntan 0,2%. Och samtidigt så har vi annonserat att vi kommer att låna ut upp till 60 miljarder dollar i dollar till de som behöver. Sen 5 år tillbaks ungefär så köper vi statsobligationer. Och vi har i dagsläget en ganska stor portfölj med statsobligationer. Vi fortsätter med de statsobligationsköpen. Vi är beredda att utöka dem ytterligare, vilket vi redan i någon mån har gjort. Vi har börjat köpa bostadsobligationer och vi har börjat köpa företagscertifikat utgivna av svenska företag. Och vi har också sagt att framgent så är vi beredda att också köpa företagsobligationer och kommunobligationer av olika slag. Och det här till ett belopp upp till 300 miljarder utöver de köp som vi redan har gjort på statsobligationsmarknaden. Vår förhoppning det är att det här är kraftfulla åtgärder för att hjälpa till när det gäller att överbrygga den period som vi nu har framför oss. Ett sätt att betrakta det här är att se det som en slags försäkring. Vi ser till så att det tar svenska kronor finns det gott om och ska finnas gott om i den svenska ekonomin. Och det här är då en slags försäkring som motverkar även problem på finansmarknaderna. Och särskilt ska det då motverka problem för svenska företag. Om det är så att bankerna har god likviditet själva under rådande omständigheter och inte ser ett behov av att låna ifrån Riksbanken, ja då är det ju en god signal i sig. Men då utgår vi från att pengarna på ett eller annat sätt också då finner sin väg ut i den svenska ekonomin. Hur det här fungerar, det får vi följa noga under kommande månaderna. Låt mig då också lite upprepa storleken på de här åtgärderna. Först har vi företagsutlåning upp till 500 miljarder. Vi fördubblar vårt obligationsinnehav upp till 300 miljarder. Vi kan göra valutatransaktioner upp till 600 miljarder om man översätter dollar till dagens växelkurs. Och därutöver är vi beredda att låna ut obegränsat till svenska banker om det finns ett behov av det, må vara mot någon form av säkerhet. Det här betyder att vi i dagsläget är beredda att låna ut mer än 1400 miljarder för att hjälpa till när det gäller att hålla hjulen igång i svensk ekonomi. Det här är ju väldigt stora tal, men samtidigt är det här blygsamma summor om man jämför med vad de stora centralbankerna i världen gör. Därför att de flesta centralbankerna i världen i ekonomier som ser ut ungefär som svensk ekonomi gör idag i lite olika former på lite olika sätt, men i grunden är mer eller mindre samma sak. Om jag tar de 600 miljarderna, de 60 miljarder dollar som vi får disponera ifrån den amerikanska centralbanken, så är det mer än Riksbankens egen valutareserv. Och i det perspektivet så kan man säga att det är ett anmärkningsvärt internationellt samarbete när det gäller att hålla igång verksamheten på global nivå. Låt mig sen till sist lite grann avsluta med en mera personlig reflektion. Som jag sa inledningsvis så är det här tredje gången under mitt yrkesliv som jag på något sätt är inblandad i handhavandet av en ekonomisk kris i Sverige.
början på 90-talet kom det sig så att jag blev generaldirektör och chef för det som kallades för bankakuten i folkmun. På 90-talet då gick det ut på att garantera bankernas solvens. För drygt 10 år sedan när vi går igenom den stora globala finanskrisen, då gick Riksbanken ut och sa i princip att vi garanterar att förse det svenska banksystemet med all den likviditet som krävs för att hålla banksystemet igång. Och nu den tredje gången så har jag anledning att säga samma sak som vi sa 2008. Vi kommer att göra det som krävs. Eller som man har sagt på annat håll över årens lopp, whatever it takes för att hantera det här. Vi har tillsammans med Finansinspektionen, med Riksgäldskontoret och Finansdepartementet gjort kraftfulla insatser för att hantera det läge som nu har uppkommit. Och vi från Riksbankens sida, vi är redo att göra mera om det behövs, när det behövs, så att vi ska klara av den bekymmersamma ekonomiska situation som vi nu har i svensk ekonomi. Tack. Ja, du har ju pratat om de här olika programmen som ni har sjösatt då, men för många av de här programmen så har ju intresset varit rätt så svalt. Till exempel kom det inte in några bud på dollar, ett dollarprogram och även företagsobligationsprogrammet och dessutom det här programmet för utlåning till företag. Hur kommer det sig att bankerna är så ointresserade av era program? Det är en fråga du ska ställa till bankerna. Vi tillhandahåller en försäkring här, och om bankerna väljer att inte utnyttja vår försäkring så är det en fråga för dem. Är det ett problem att de inte utnyttjar försäkringen, tycker du? Det är svårt att säga i dagsläget. Man ska komma ihåg också att allt det här vi har gjort nu, det har vuxit fram under en 2-veckorsperiod. Och det finns en lång rad tekniska saker som ska hanteras i det här, och det skulle inte alls förvåna mig om det tar lite tid innan allt sjunker in och innan man också skapar sig en god bild av vad som sker i världsekonomin och vad som sker i svensk ekonomi, så att vi får se helt enkelt längre fram. Så du tror att efterfrågan skulle kunna, intresset skulle kunna tänkas öka framöver? Ja, det är ju väldigt, väldigt svårt att uttala sig om det, därför att det är helt och hållet avgörande vad som nu händer i svensk ekonomi och vad som sker runt omkring. Så här långt så är ändå vår tolkning att de åtgärder vi har vidtagit har skapat liksom ett skyddsnät i hela systemet, och det har också förbättrat marknadernas funktionalitet. Mm. Men finns det någonting annat ni kan göra för att öka efterfrågan? Alltså i slutändan så handlar det om att bankerna måste till exempel låna ut de här pengarna som de lånar från er, så att säga. Men det är inte bara en fråga om vad vi gör, utan egentligen så handlar det här om många olika typer av åtgärder i det svenska samhället. Vi kan ställa upp med lån till bankerna. De lånen behöver sedan på ett eller annat sätt i någon form vandra vidare, ungefär liknande när vi köper olika typer av obligationer. Men sen är det ändå så att någonstans kommer det också att fattas aktiekapital. Någonstans så handlar det om omfördelningen av risk i de här systemen. Och då kommer också Finansdepartementet, Almi, Riksgäldskontoret in när det gäller olika former av garantier och att bidra med aktiekapital och annat. Så att en ekonomi är ett komplicerat system. Det är som en stor myrstack där allting beror på allting annat. Vi har vår del i det här, men man kan inte vänta sig att enbart vår del ska lösa alla problem. Och samtidigt så är det ju så att när den här typen av åtgärder växer fram under några veckor, då finns det också skäl att tro att vi har goda anledningar att ändra lite här och där i de här systemen under resans gång, i takt med att bankerna får en bättre förståelse för vad som sker, och vi får en bättre förståelse också för hur de här sakerna fungerar. Vad pratar du om för slags ändringar då? Ja, men det är ju hela tiden en fråga om vad sker i ekonomin, hur använder man våra program eller inte använder våra program, har de tekniska begränsningar som det inte är särskilt svårt att ändra på,
Eller finns det andra typer av åtgärder som gör att det blir lite enklare och lättare för alla? Men finns det något som någon annan kan göra så att säga, för att öka effektiviteten i era program, till exempel regering? Alltså, återigen, det är ju så att det här är ju en gemensam strävan att hantera en besvärlig ekonomisk situation. Och då blir det alltid helheten i slutändan som är det avgörande. Ett exempel på åtgärder som regeringarna vidtagit är olika typer av skattekrediter. Man har sänkt kostnaden på olika sätt. Riksgälden håller på med garantier på sin sida. Man har skjutit till kapital till Almi. Alltihop det här handlar ju egentligen i grunden om samma fråga. Hur ska vi då hålla igång det här så att helheten blir så lite dålig som möjligt? Mm. Du har ju varnat tidigare för att den internationella finansmarknaden skulle kunna tappa förtroende för Sverige. Ser du några tecken på det? Inte så här långt, men det är ju också ett skäl till att vi gör det vi gör så gott vi överhuvudtaget kan. Ska vi släppa in, se om det finns några frågor från telefonen nu? Ingen fråga från telefonen. Ja, då fortsätter vi här. Om man jämför med krisen 2008, är de medel som Riksbanken förfogar över lika verkningsfulla i det här läget, som är en annan typ av problematik där många företag är rädda för att låna eftersom de inte vet hur läget kommer vara längre fram och de har möjlighet att betala tillbaka de här lånen när de måste? Ja, det här är en annan typ av kris i den meningen att 2008, det här är en grov förenkling, så var svensk ekonomi och Sverige inhemskt okej. Men resten av världen var inte okej. Och då gällde det att hålla alla de här bekymren på avstånd. Och mycket av det som höll på att vandra in i svensk ekonomi kom via banksystemet utomlands ifrån. Inte minst därför att svenska banker är mycket beroende av vad som sker på den globala finansmarknaden. Och svenska banker är också stora utanför Sverige, till exempel då i Baltikum. I det här fallet är det en helt annan fråga, därför att nu är det bekymmer i världsekonomin och det är bekymmer i svensk ekonomi. Och startpunkten för det här är i början inte finanssektorn, vare sig utomlands eller i Sverige. Så att i det här sammanhanget så är det en annan typ av problem som vi har att hantera. Och mot den bakgrunden så kanske det inte är så förvånande att vår första åtgärd, om man tittar på strukturen i hur de har vuxit fram här under de senaste veckorna, det var de 500 miljarderna för vidareutlåning till företag via bankerna. För det var ju en åtgärd som vi inte vidtog överhuvudtaget 2008. Så nu är frågeställningarna lite annorlunda, och då kommer naturligtvis också så då får framtiden utvisa vad fungerar bra och vad fungerar mindre bra när det gäller att hantera de här frågorna. Så att verktygslådan ifrån vårt perspektiv, den är den samma. Därför att det ligger liksom i sakens natur att centralbankers verktygslådor brukar se ganska likadana ut i de flesta länder. Men sen hur de här verktygen kommer att användas, ja, det är helt säkert annorlunda. Tar Riksbanken större risk nu än tidigare genom att ni köper företagsobligationer och certifikat i ett läge då företagens framtid inte är helt säker? Ja, så är det. Men det är ju det som händer när någonting stort händer i samhället. Därför att under en period när det är besvärliga tider, då kan, vill eller orkar inte den privata sektorn enbart på egen hand bära den risk som finns i samhället. Och då är det allmänna som bär en del risk mer än tidigare, ända tills saker och ting rättar till sig. Riksbanken är en del av det allmänna,
Och det innebär att vi så att säga absorberar en del av risk som ingen annan vill hålla. Det skedde också faktiskt i ganska stor omfattning 2007, 2008 och 2009. Därför att då var det mycket stora kvantiteter bostadsobligationer som lämnades in som säkerhet till oss. Nu är fördelningen något annorlunda och nu har vi ansett det nödvändigt att till exempel köpa företagscertifikat. Och det innebär naturligtvis att vi tar på oss mera risk än tidigare. Finns det någon del av verktygslådan som inte används ännu eller kan lådan bli större? Ja, under pågående kris, menar jag. Det är naturligtvis svårt att veta vad som händer framgent. Och vi använder, så här långt har vi inte köpt till exempel kommunobligationer. Men vi har inga tekniska problem att köpa kommunobligationer om så skulle behövas. Sen, och det är en ren spekulation, och där är vi inte i dagsläget överhuvudtaget. Så att det är en hypotetisk frågeställning. Men någonstans i en förlängning. Om det är väldigt bekymmersamt i världen, jag menar, då pratar vi om gammaldags klassisk beredskapslagstiftning. Då pratar vi om ett helt annat system när det gäller att hantera kreditförsörjningen. Ja, vi fick höra att vi hade lite tekniskt problem med telefontjänsten. Så nu gör vi ett nytt försök och ser om det finns frågor med på telefonen. Och jag tror att det ska vara två journalister. Varsågod. Tack så mycket. Mina damer och herrar, över telefonen. Om ni vill ställa en fråga, vänligen tryck nu stjärna 1. Vänligen ställ 3 frågor åt gången och ställ 1 fråga åt gången. Och den första som har kommit igenom är Nils Åkesson från Dagens Industri. Varsågod, din linje är nu öppen. Ja, hej. Nils Åkesson, Dagens Industri. Jag tänkte höra, konjunkturförloppet beskrivs som ett tvärstopp följt av en snabb återhämtning. Hur ser du på risken att de historiska centralbankstimulanserna globalt bygger upp nya obalanser? Det är inte det som är huvudfrågan i dagsläget, utan nu handlar det om att överbrygga fram till en värld och ett tillstånd i världsekonomin när saker och ting stabiliseras. Därför att om centralbankerna i världen i dagsläget skulle sitta med armarna i kors, då skulle allting bli väldigt mycket värre och då försvåras naturligtvis återhämtningen också. Sen tror jag tyvärr att det är så att ett stort antal länder kommer att gå in i en normaliseringsfas när nu den inträffar med betydligt större skuldstockar än tidigare. Men det är någonting som man får hantera längre fram. För svensk del brukar ju ni peka på obalanser och sårbarheter på bostadsmarknaden och fastighetssektorn som helhet. Hur ser ni på de obalanserna och sårbarheterna i det här perspektivet? Att nu lägger ni nya stimulanser? Ja, det är naturligtvis olyckligt. Eller djupt olyckligt att vi släpper med oss de obalanser som vi har sedan decennier bakåt i tiden på bostadsmarknaden. Men det kan inte jag ändra på. Utan det har vi alla i Sverige att leva med och försöka hantera de obalanserna så gott det går. Och det är ju också det som sker i dagsläget eftersom Finansinspektionen jobbar på sin kant. Och vi är beredda och har redan börjat köpa bostadsobligationer. Samtidigt så är det viktigt att komma ihåg att om man tittar på skuldstockarna i svensk ekonomi så är det så att fastigheter, kommersiella eller privatägda bostäder, det är grundbulten i den svenska ekonomin i dagsläget när det gäller finansmarknadernas funktionssätt. Och därför är det naturligtvis av yttersta vikt att alla som sysslar med bostadsobligationer, bolån, lån till kommersiella fastigheter drar åt samma håll under rådande omständigheter. Sen är det också så att om man tittar till exempel på innehav av svenska bostadsobligationer emitterade i svenska kronor så är en ganska stor del av de bostadsobligationerna innehas faktiskt av utländska investerare. Och det betyder ju också att det är än mer angeläget att se till så att alla drar åt samma håll och gör sitt bästa för att hålla i det här.
Därför att ingen av oss kan ändra på det rådande läget, utan det har vi ärvt. Och det har vi med oss i ryggsäcken när vi ska hantera dagens läge. Sista frågan. Stefan Ingves, med din långa historiska erfarenhet. Efter finanskrisen fick vi tillgångsköp, vi fick minusräntor. Hur påverkar den här krisen penningpolitiken som vi känner den? Ja, allting jag pratar om idag är penningpolitik. Även om de flesta som tänker och funderar på penningpolitik inte tänker på det sättet överhuvudtaget. Därför att om frågeställningen är hur ska vi klara och hantera kreditförsörjningen, hur ska vi klara finansiell stabilitet, då är det penningpolitik. Och i det avseendet är det prio ett och inte 25 punkter upp eller ner på räntan. Därför att det är ganska irrelevant för ett företag, den typen av diskussion som vi kan ägna mycket tid åt under normala omständigheter. Men nu är det inte normala omständigheter. Och då måste man rangordna vad som är viktigare och vad som är mindre viktigt vid var tid. Och i dagsläget så är det att hålla igång den svenska finansiella sektorn. Det finns ingenting i det som jag nu har tagit upp här och resonerat om som går emot inflationsmålet eller syftet med den svenska penningpolitiken. Alla de åtgärder som jag har pratat om, de drar samtliga åt samma håll. Och det är just i det avseendet som jag inledde med att säga när jag började prata idag, att även om det här är annorlunda så är det här också en form av penningpolitik. Min fråga var lite mer filosofiskt nästan. Vi hade en 10-årsperiod efter finanskrisen med många nya, så kallat nya normala minusräntor, envis låg inflation, massa saker som vi inte hade sett förut. I eftermälet av den här krisen, vad kommer vi att få se då och som påverkar centralbankers sätt att jobba? Det är ju väldigt svårt att uttala sig om det i dagsläget. Om man har hållit på länge och om man lite grann studerar centralbankernas verksamhet under en lång tidsperiod, säg 50 år eller 100 år eller så, så är en slutsats som man drar när man följer den diskussionen, det är att det som vi betraktar som det normala, det ändras alltid över tiden. Så att det som man betraktar som det normala, låt oss säga under början av 2000-talet, under den period som vi kom att kalla för det stora lugnet, när vi föreställde oss att allting var välorganiserat in i evigheten. Ja, ingenting av det gäller ju i dagsläget, så att det onormala har blivit det normala. Och det visar bara på hur centralbanksverksamhet fungerar. Därför att i grunden så är det två saker som en centralbank gör. Man kan reglera mängden pengar i systemet och man kan välja att sätta priset på pengar, eller man kan göra någon kombination av båda. Centralbanker har i alla tider använt sin balansräkning. Och det är det vi gör i dagsläget. Och en centralbanks balansräkning är en slags spegelbild av vad som sker i en ekonomi, till exempel i den svenska ekonomin. Och då brukar det bli så att centralbankens balansräkning används för folkhushållets bästa under perioder när det är dåliga tider. Och sen när de goda tiderna kommer tillbaks, då brukar balansräkningen krympa. Och så är det en väldig diskussion om små förändringar av räntan. Och sen när det behövs, ja, då är det Riksbankens jobb att finnas där. Jag tror att vi har två journalister till på telefonen, så jag tänkte bara se så att vi alla får möjlighet att ställa frågor. Absolut, mina damer och herrar. Om ni vill ställa en fråga i det här rummet, vänligen tryck stjärna 1 på er telefon och vi kopplar igenom er. Så om ni vill ställa en fråga så tryck stjärna 1. Och vi fick in en fråga från Jonas Ekblom från SvD. Please, din telefonlinje är nu öppen. Varsågod. Tack så mycket. Jag är mest nyfiken på att fråga om
finner några indikationer på att boräntorna kommer att stiga, och om de skulle göra det, vad gör då Riksbanken? Ja, det är naturligtvis svårt att uttala sig om i vad mån boräntorna stiger eller inte. Under rådande omständigheter så är det klart att det är ett bekymmer att 70% av bolånetagarna har lånat till rörlig ränta. Och det är klart att händer det någonting på räntesidan så slår det ju rakt in då på ett eller annat sätt hos de som har lånat till rörlig ränta. Men jag kan inte ändra på de omständigheterna, utan tingens ordning, den är som den är. Och ett mycket gott skäl för oss att öka och börja köpa bostadsobligationer, det är ju då att finnas där hela tiden, därför att om vi köper bostadsobligationer så hålls priset på bostadsobligationer uppe. Det vill säga att priset faller inte. När priset på en obligation faller så stiger räntan. Och samtidigt, eftersom det är så mycket som är utlåning till rörlig ränta, så är det också viktigt för vår del att se till så att, låt oss säga, 3 månaders räntor för svenska kronor förblir låga. Och därför är det också viktigt och angeläget, vilket vi ser till så att det är så, finns ett mycket stort likviditetsöverskott i svenska kronor i den svenska ekonomin. Båda de här åtgärderna på ömse håll, när vi både sätter räntan och använder vår balansräkning, har förhoppningsvis effekten att ingenting särskilt ska hända med bolåneräntorna. Till på telefon. Där är inga fler frågor som kommer igenom från telefonen, så jag lämnar tillbaka ordet till er i rummet. Tack så mycket. Tack så mycket då. Ska vi se om vi har två frågor till här i publiken. Bara för att följa upp på den här. Det är många centralbanker som har sänkt sina räntor, och FI tog ju bort det här amorteringskravet nu häromdagen. Allt för att hushållen ska få ha lite mer pengar i plånboken när bolånen är betalda. Varför sänker inte Riksbanken räntan i det här läget? Låt oss anta att vi sänkte räntan till -5%, vilket kanske en teoretisk modell skulle säga att det är det mest önskvärda. Låt oss anta att samtidigt vi är framgångsrika med vår utlåning till bankerna. Då kommer det att finnas ett utlåningsöverskott på någonstans mellan 1000 och 2000 miljarder i svensk ekonomi. De pengarna kan i en teknisk mening inte försvinna, utan alla de pengarna får vi i så fall in till minusränta 5% varje kväll. Och då får bankerna betala Riksbanken 5% i ränta varje kväll. Det är inte en meningsfull åtgärd under rådande omständigheter. Och inte ens till -0,5%. Det är en helt annan fråga, men det är inte huvudfrågan i dagsläget. Jag förstår att det är väldigt många som resonerar på det sättet, därför att det är så man är van att tänka. Men penningpolitiken i dagsläget är någonting helt annat, när huvudsyftet är att hålla igång svensk ekonomi. Vad blir problemet om man sänkte till -0,5%? Jag kan inte se något skäl att ägna sig åt den diskussionen i dagsläget, givet allt annat som är mycket viktigare för närvarande. Kan man inte göra allting samtidigt? Vi har inte kommit till den slutsatsen. Så, då tänkte jag att vi rundar av den här frågestunden.